dag ungefär som den här. Och det började redan på morgonen när vi såg en annan som en schysst saxofon. Sen blev det en trip till så långt hemifrån. Vi tog blå linjen nere från Fridens plan. Det kändes som om det tog minst halva dagen. Och när vi väl kom fram och klev av i perrongen så klingade sången. Oh, oh. Tre gringos. Tre gringos. Aha, aha. I förortsdjungeln. I djungeln. Aha, aha. I förortsdjungeln. Vi hade hamnat någonstans där vi kände oss lost. Fast det fanns både Konsum, McDonalds och Post. Det var konstiga människor i lustiga kläder. Och nästan som om det vart varmare väder. Som främlingar var vi i främmande land. Självbrutna vilse på främmande strand. Alla stirrade på oss och för andra gången så hörde vi sången. Oh, oh. Tre gringos. Tre gringos. Aha, aha. I förortsdjungeln. I djungeln. Aha, aha. I förortsdjungeln. Vi såg på varandra och sa, har vi åkt fel? Men adressen var rätt. Så vi gick fram till det hus där det var. Allt var så nytt men ändå bekant på något sätt. Vi gick upp, ringde på och någon öppnade strax. Excuse me, is this where we can buy a sax? Han plockade fram den och där på balkongen så lirade han sången.